God morgon allesammans och varmt välkomna till kökets baktips. Jag skulle rekommendera att stanna nu för att jag kommer baka något riktigt gott. Jag ska göra snickersbiskvier. Ni kan tänka er själva. Mandelbotten, en smörkräm med jordnötssmör, lite dulce de leche, saltade jordnötter, doppade i mjölkchoklad och flingsalt. Hur gott låter inte det? Vi ska börja med själva botten. Ja, men själva biskvibotten består ju egentligen av tre ingredienser. Det är mandelmassa, sen lite strösocker och så löser man upp det med äggvita tills att man har fått en fin och lös, liksom spritsbar konsistens. Sen så ska vi spritsa upp det här på plåt och grädda på 180 grader i ungefär kanske 12-15 minuter. De ska få en lätt gyllenbrun färg. Nu ska bottnarna bara få svalna till sig helt och hållet och under tiden ska vi göra smörkräm. Smörkräm kan vara jättegott och också inte så gott. Beror på helt och hållet hur man väljer att göra det. När jag gör smörkräm så gör jag alltid en schweizisk maräng. Det betyder att jag har äggvita och strösocker, värmer på över ett vattenbad tills sockerkristallerna har smält. Sen vispar jag upp det här till en maräng. Sen går jag i med osaltat smör som är rumstempererat. På så sätt så får man en smörkräm som både är len, fluffig och helt fantastisk att äta. Kolla in det här. Mm. Gud vad gott. Perfekt så här, fluffig, len och lagom också lite med sälta. Det kan man ju känna efter själv hur mycket man vill gå i med. Så det vi ska göra nu, det är att vi ska ta botten. Sen ska vi spritsa på lite smörkräm. Och sen i mitten med dulce de leche, mer smörkräm. Sen ska vi stryka dem så de blir slatta och fina. Doppa dem i jordnötter. Sen ska de här ställas in i kylen innan vi doppar sen i mjölkchoklad. Så nu när biskvierna har varit i kylen så är det viktigt att bara doppa dem rätt snabbt i choklad så här innan de blir för varma, för det blir lite svårare att doppa dem. Men jag lovar er, det här är ett recept ni måste prova. Det här kommer vara de godaste biskvierna ni har ätit och gjort hemma. Receptet det hittar ni på köket.se. Ha nu en underbar dag. Hej då!